Alice, du kommer hit här. Ja, det är kan ni ställa er fint på ett liv ni hör? Vad sa han? Yes! Det var dig! Jag håller inte det. Ja, du kan slänga hela allt på luften. Pussas, pussas, pussas. En puss får vi ha också. Puss. En med tungan. Ja, oh, ja. Lite till kommande seg här. Ja. Mera. Ja, det är inte jag. Vi måste sluta stänga. Det är fel på kamerorna här. En gång till kan ni. Bra, åh, så fint. Men vad är det med? Lite till. Det är så fint. Akta slusen. Papper. Slusen inne. Ja, slusen. Så ja, då var det färdigt. Kan du åka hem? Tack. Jag vet inte om man kan ta den. Ska vi ta den, Johanna? Ja, den.